Mitt namn är Henrik Stenbäck. Jag är uppvuxen och bosatt i Helsingfors. Jag har jobbat som journalist och numera arbetar jag som svenska riksdagsgruppens generalsekreterare. Jag har familj och är numera också morfar, och det är helt hisnande att följa med småpojkarnas utveckling. Politiskt behöver vi nu en genomgripande familjeledighetsreform. SFP har en bra modell att utgå ifrån. Sysselsättningsgraden måste upp och arbetslivet måste förnyas. Jag vill se ett samhälle som är ekonomiskt och socialt hållbart och där ingen lämnas utanför. Och klimatfrågan ska vi nu ha i fokus.